Vad har du tagit med dig härifrån? Gemenskap. Jag vill vara den första. Det skulle jag säga. Den drivkraften har jag. Jag vill till Europa och det är det stora målet. Och varje dag som jag utvecklas så tar jag mig närmare dit. Var? Bra eller skit? Skit. Nej, verkligen. Vad är det du ska göra nu? Ska jag springa lite intervaller? Kul. Det är kul faktiskt. Somalia för första gången. Yes. Hur var det? Otroligt. Fick se hur lugnt landet är och tryggheten. Och ganska fattigt land skulle jag ändå säga. Men de känns ändå rika på livet. Du är för smart för mina frågor. Politiskt korrekt, va? Samma rötter, likadan uppväxt, men olika karriärer. Det är några få dagar kvar bara på sommarsemestern när jag träffar Bilal Hussein och Taha Ali på hemmaplan i nordvästra Stockholm. På skilda sätt tar de fart mot Hertha Berlin respektive Malmö FF igen. Men de gör det från precis samma ställe. Han är där i bron. Jaha. Hjulsta och Tensta, det var en bro över. Bilal från Hjulsta, Taha från Tensta. Det har alltid varit en kort bro mellan dem. Men den har i första hand förenat dem. Hur mycket hade ni bollen vid fötterna hela tiden här? Jag skulle säga ändå ganska mycket. Många var bollkära ändå skulle man säga här i förorten. Och sen var ju många som har spelat mycket gårdsfotboll. Och så varje gång man hade tillfälle skulle jag säga att man alltid ville spela. Här har jag spenderat mycket tid faktiskt. Med kompisar. Spelat fotboll. 3 lag, 4 lag. Nej, haft kul. Tills morsan ringde, som vanligt. Den vanliga historien som alla säger. Ja, men var det så då? Ja, det var så. Tills hon ringde luren, eller någon kusin kom och ropade att vi måste hem, det är lite för sent. Hur skulle du säga att för dig, hur har området präglat dig? Liksom? Vad har du tagit med dig härifrån? Gemenskap skulle jag säga. Tycker man får en sån kärlek där som, jag vet inte, det är så lätt att beskriva med ord, men vi är många från olika nationaliteter, olika bakgrunder och jag skulle säga mycket kanske också fotbollen har format oss. Den har varit lite av en vägledning hur vi lär känna varandra. Vi lämnade ju Hjulsta, går in i Tensta. Är det någon rivalitet? Du är från därifrån och du härifrån. Jag vet alltid när vi brukar folk mot Rinkeby och Tensta, när vi brukar säga vilka som kommer varifrån, så brukar vi claima Bilal som Tensta. för det är så litet. Det är skillnad. Ja, det är så litet. Så. Det är så litet så vi säger han är från Tensta. Så här. Okay. Men de köper inte det. Hur mycket skulle du säga att liksom, området har präglat dig? För man liksom, tar ju intryck av allting sånt där när man är liten. Såklart, mycket kärlek, mycket gemenskap, vänner. Jag ska inte klaga, jag har haft det bra faktiskt. Känns det så? Ja, det känns så. Trygg miljö, trygg område och haft kul. Många skulle ju säga tvärtom. Såklart. Varför säger de det och varför säger du sådär? Nej, men många läser ju mycket tidningar och allt. Men jag, om du frågar mig så känner jag mig trygg. Vi spelar fotboll, vi har kul, vi kollar fotboll. Det handlar bara om fotboll. Det skulle jag säga. Vad var drivkraften för dig när du var här? Vad såg du framför dig? Förutom målet och bollen. Drivkraften var att det stora målet var alltid bli proffs. Och varje gång jag kom hit tänkte jag att jag vill utmana mig själv, men främst ha roligt. Jag tror det. Jag har alltid tänkt att så länge jag har roligt, så länge jag gör min grej så kommer det andra också komma. Och, det var det skulle jag säga. Är du där du vill vara nu? Delvis. Det här är ett av mina delmål. Jag kommer till Allsvenskan, självklart. Jag har ändå tycker ett stort avtryck, men jag vill till Europa. Och det är det stora målet. Och varje dag som jag utvecklas så tar jag mig närmare dit. Vad ser du nu då? Jag ser framför mig en spännande Champions League-kval och en spännande Allsvenskan höst. Att komma ut i Europa, vad är det för dig då? Topp 5-liga, utmana sig med de bästa. Det skulle jag säga, absolut. Vilken var din drivkraft? Att det har inte funnits en somalisk spelare på en hög nivå. Aldrig någonsin. Så jag vill vara den första. Det skulle jag säga. Den drivkraften har jag. Hur mycket svensk respektive somalisk skulle du beskriva dig själv som? Såklart, båda. Ja. Jag är uppväxt här, jag är född i Sverige. Det är 100%, det är 200% Bilal. Exakt, jag är 200% Bilal. Du behöver inte välja. Nej, jag behöver inte.
somaliska föräldrar, född i Sverige. Så skulle jag säga. Det är ett bra exempel på hur man tar sig Eller- fram. Blir tunnel eller? Utvecklar du finter fortfarande? Det skulle jag säga, absolut. Jag brukar sno från spelare i. Så, Vem snor du ifrån? Och senast, Ja. det var en futsalfint där man tar emot bollen och sular åt vänster fast min kropp är åt höger. Jag fattar ingenting. Okej, Du får bollen. Är det försäkring? Är den så farlig? Nej, jag skojar bara. Vi testar. Senaste finten. Taha. Jädrar. Ja, det är bra. När man ser någonting, man försöker ta lite inspiration. Så om det funkar, om det inte funkar, det är bara att kasta den åt sidan. Men hur ofta säger Henrik Rydström, Taha, sluta håll på med bollen så jädra mycket. Spela den istället. Eller? Nej, faktiskt, han gör inte. Inte? Men det är det som är det fina. Jag tycker, där har jag fått bra stöd från lagkamrater och tränare. De låter mig vara mig själv, samtidigt som jag håller mig till ramarna inom laget. Okej. Och det är en bra balans som jag tycker jag har varit bra på. Okej. Det gäller att ha kul. Det gäller att ha kul, exakt. Värme, kärlek och många skratt. En eftermiddag med Bilal och Taha, det är som en enda stor omfamning. Och snabbt en insikt om att de gemensamma rötterna i Somalia och uppväxten här i orten både har präglat dem som personer och gett dem mål som fotbollsspelare. Men vad händer med den här då? Du har en pulsklocka där, men det Exakt. har ni väl När vi annars tränar. också? Exakt. Men nu sänder den där till... Du är nummer 8. Exakt, nummer 8. Okej, tröjnummer 8. Tröjnummer I 8, Hertha exakt. Berlin. Exakt. Okej. Och sen när passet är slut så connectar jag det här med mobilen. Så går den direkt till hans data. Och då smäller det till där nere. Har du gjort jobbet eller Har inte? gjort jobbet, han kollar hur mycket puls har jag haft, har jag haft rätt puls, träningsmängden, har jag kört hela passet, så det är ingen fusk. Det kan Sköter inte- du dig då? Ja, jag måste. Det är Vad disciplin. händer annars? Annars får du böter. Hur mycket? Jag vet inte faktiskt. Jag vet inte. Men det står rules. Bra, du har inte behövt böta då? Nej, jag har inte behövt. Nej, du är en skötsam. Jag sköter mig Ja. när det gäller träning och allt annat. Ja. Komma i tid och så det är inget problem. Vad är det du ska göra nu? Ska jag springa lite intervaller. Kul. Det är kul faktiskt. Det är kul. Igår körde jag också 4 gånger 4 minuter. Då hade jag 90% i heart rate. Oj, då är det mjölksyra. Då är det nästan maxfart. Kräkkänsla. Ja, det kan man Nästan. säga. Nästan, faktiskt. Men idag lite lättare. Är det hårdare i Zweite Bundesliga jämfört med toppen av allsvenskan? Jag tänker just med kraven på att klara av det spelet. Gegenpress. Är det gegenpress? Det är gegenpress varje match. De kör alltså bolltapp, då är det 3-4 man som springer in. Jag gillar det faktiskt. Jag har utvecklat det mer. Jag kan springa längre i högre tempo än vad man gjorde i allsvenskan. Så man måste köra. Om du ska bli bäst, om du ska nå de nivåerna du drömmer om, man måste lägga ner hela jobbet. Och typ att det är kontring i 90:e minuten, att jag ska följa med. Kanske det är jag som gör målet. Sådana tankar får man upp. Härligt. Det är kanske jobbigt för stunden, men sen när man gör det där målet tänker man efter. Och just det, jag gick och körde gym. Det var värt det. Det var värt det, jag tränade hårt. Okej. Och det jag strävar efter. Först handlar det om att gå upp Exakt, till Bundesliga. exakt. Det är det vi strävar efter. Så det är tanken. Ja. Det är tanken. Ja, kör på. Samtidigt som Bilal gymmar hårt och rapporterar till en nitisk tränare han ännu inte har träffat, så har Taha precis landat från sitt första besök i föräldrarnas hemland. Somalia för första gången. Yes. Hur var det? Otroligt skulle jag säga. Mycket med att man fick se hur lugnt landet är och tryggheten. Ganska fattigt land skulle jag ändå säga. Men de känns ändå rika på livet. Folket kanske inte har så mycket, men de känns ändå så tacksamma. De gör det bästa med det minsta de har. Så på det sättet ändå var det väldigt fint att se och man fick mycket perspektiv. Vad var det för perspektiv tänker du som var... Det finns människor där som krigar om deras nästa måltid. Människor där som inte vet om de ska sova nästa dag. Och de försöker göra det bästa med det lilla de har. Och när man ser sånt blir man ödmjuk. Jag tror det är viktigt att av det man lär sig att man ändå kan ta med sig vidare i livet. Och en sån här resa kände jag ändå att jag gjorde det. Somalia. Ni är ganska stora hemma i Somalia. Berätta. Nej, det är en stolthet. Jag tror också att det är inte så många fotbollsspelare som med somaliskt ursprung som är proffs på en sån här nivå. Och därför tror jag att kärleken har blivit ännu större. Och jag tror, i alla fall för mig, när jag var där så märkte jag att hur faktiskt stor koll de har på
svensk-somaliska fotbollsspelare till exempel. Ja, han sa det perfekt alltså. Det finns inte så många somaliska spelare ute i Europa eller i Sverige som spelar på bra ligor och de har jättemycket bra koll på oss. De följer oss på våra sociala medier och kollar våra matcher och streamar och allt möjligt. Hur känns det? Det är coolt faktiskt. Det är häftigt. Ja, det är någonting annat. Alltså, något udda, eller hur? Det är det. Väldigt speciellt. Och, den kärleken som man får, att de känner en stolthet att okej, de inspireras också att kanske bli något riktigt bra i deras gren. Det kan vara vad som helst, kan vara läkare eller vad de vill jobba med. Men att de känner att om de kan, vi kan. Jag tror det är det vi känner att vi kan förmedla till många. På det sättet tycker man ändå det är faktiskt någonting man bär väldigt stolt. Känner du ett ansvar? Jag menar, det är ju de här också som säkert ser upp till er. Ni har ju kommit någon vart i världen. Ja, såklart. Ansvar. De ser upp till oss. Och hur vi beter oss så gör de samma sak. Och, Tänker du på det? ja, såklart. Det skulle jag säga. Kan du känna det när du kommer hem hit också? Alltid, ja. Hur de grattar en, hur de kommer fram till en, hur de hälsar. Och man känner att många som ser upp till en och man glömmer bort ibland sitt ansvar. Men man påminns när man kommer hem. Och på det sättet tycker jag ändå det är fint. För att man i slutet av dagen man vill ändå hjälpa människor. Och kan man göra det på en positiv väg, då bär man det med en stolthet. Jag avslutar så här, det här var perfekt alltså. Du var duktig också. Nej, jag är inte lika bra som... Du var jätteduktig. Nej, det här var klass alltså. Ta in han i studion. Ja, det blir några timmar ihop runt en ny boll och gamla minnen. Den här stunden med Taha och Bilal, med allt från den aktuella verkligheten i Somalia till de fortsatta drömmarna på fotbollsplanen, avslutas med några precisa kortpassningar som kompisar emellan ungefär. Vilken liga tittar ni helst på? Premier League. Vilka kommer tvåa i Allsvenskan? Häcken. Djurgården. För Malmö är klart. Ja, vi vinner. Ja, jag tror man Det går inte att rubba dem. VAR? Bra eller skit? Skit. Alltså det är verkligen. Mitt första mål i Hertha kollar de VAR i 10 minuter. Jag har panik ju. De kollar om bollen var ute och sen kollar de om det var offside innan. Jag stod där i 10 minuter, jag hade ont i magen. Och... Blev det mål då? Ja, det blev mål. Så det var skönt. Den här Du fick känslan... ju jubla 2 gånger. Det är inte samma känsla. Nej. Jag fick stanna. Han blåste direkt när jag gjorde mål. Så den är skit. Ibland känns det som besluten inte ens korrekt. Alltså. För landet är kanske vid skit. Ja, jag också. Om ni undrar. För jag tycker inte att man får den totala rättvisan som man jagar. Det blir fel i alla fall. Exakt. Favoritspelare? Ronaldinho. Steven Gerrard. Det var lite udda. Ronaldinho är liksom, ja jag fattar. Glad, dribbler, fantastisk showare. Steven Gerrard. Ja, när jag bodde i England. Jag bodde där 2 år ju. Jag älskade Gerrard när jag var yngre. Jag vet inte Ja, varför. det är inget fel. Det är inget fel, men det var inte helt självklart. Det är inget så här spektakulär. Det var ju bara genombra. Jag älskade hur han bara pingade bollarna bara. Och kom i andra våg och bara... jag vet inte. Jag blev kär i honom snabbt alltså. Favoritlag? Arsenal. Ja, det är sen pappa då. Det är pappa, exakt. Och du har inte haft något val? Han tvingade mig. Real när jag var yngre, men följer inte dem lika mycket så jag kollar ligor istället. Du är ju inte så gammal. Jag snackar. Han snackar som han var 35. Faktiskt, jag börjar överdriva. Jag minns. Det är sjukt. Det var 2 år sedan. Det var nyss. Så nu är det mera ligor. Jag gillar ligor, Premier League mest. Och sen? Sen Bundesliga. Tycker det är häftigt att kolla på. Zweite? Zweite kollar jag alltid när Bilal. Ja, du gör det? Ja, jag kollar fan också. Vad är allra viktigast när ni skriver ett kontrakt? Jag säger igenom det. Men Fan vad tråkigt. det är smart. Du är för smart för mina frågor. Nej, jag vet inte. Politiskt korrekt, va? Det första man kollar är pengarna. Om det är rätt Är det? Ja, ibland man kan skriva fel. Hur många nollor måste det vara? Nej, jag vet inte. Men jag kollar lönen. Klubben. Jag kollar först. Klubben viktigare än lönen. Om det är en klubb som jag gillar, då kommer lönen efterhand. Men du kan tänka dig att gå till en klubb som du inte gillar för rätt lön? Inte nu. Svåra frågor nu. Den var bra, Ja, Bästa spelare du har spelat med? Jag säger 2 stycken. Alexander Isak och Dejan Kulusevski. Och du kan inte välja? Nej, jag tar båda. Okej, jag har 2 döttrar. Jag kan inte välja mellan mina barn heller. Nej, men... Det är lite samma sak. Ja. Har du kommit på något?
Det finns inga andra som är bra? Sergio Peña. Okej. När var det nära att du slutade spela fotboll? 16. Det var det? Vad hände? Jag spelade mycket dataspel. Som jag fastnade för ganska mycket. Då var inte fotboll lika kul. Där var faktiskt mina 2 stora bröder extremt viktig roll. Som pushade mig och förstod vilken talang jag har. Och så utan dem är jag inte här idag. Men du behövde en knuff där och då? 100%. Jag har aldrig varit nära faktiskt. Aldrig tvivlat, Jag fortsatt? har bara kört. Ja. Okej. Vad ska du ha uppnått för att du ska känna dig riktigt nöjd med karriären? En Champions Vinst? League-vinst. Champions League-vinst. Den där pokalen. Det är svårt. Det är svårt. Vet du hur mycket den väger? Nej, jag har aldrig... 7,5 kilo. Är det så? Så det orkar du? Ja, det orkar jag. När du väl kommer dit? Dominera Europa. Och känna att jag kan mäta mig med de bästa, då kan jag vara nöjd efter karriären. Dominera i Europa. Favoritprogramledare i TV? Ola Alltid Ola. Alltid Ola, skojar du? Det var för billigt. Jag klipper bort det. Nej, du får inte göra det. Folk måste veta.